إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. الحمد لله إداغ بي لاست سيستا ديالن أف جوز أما بي هار لاست شوغي سورو إيغور وإداغ بي هابي لاست سيستا ديالن أف جوز أما بي كومي غيينم سم ساكت إنتا الله سورو من دي كومي بلي سم سموك بروف سم بيان نم تي ديگر أوكسوات Koranen, det är en underbar resa som vi har gjort genom Koranen, inshallah. Så vi kommer gå igenom den sista delen av Koranen tillsammans. Hafiz Saab läste Sura Bayyina, den första sura som han läste idag. Det var Sura Bayyina, och Sura Bayyina i sig är budskap att Koranen är ett tydlig information och tydlig budskap till de som förstår. Och en varning för de som frågesätter Koranen. Och sen kommer vi till Sura Zilzal där Allah subhanahu wa ta'ala beskriver om domedagen. Vilken dag det kommer vara. Vilken fruktansvärd dag det kommer vara. Och i slutet av den här sura Allah subhanahu wa ta'ala berättar om att فَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًا يَرَهُ. Oavsett vad du gör, hur lite vi tror vi har gjort av det goda och hur lite av det onda vi har gjort, det räknas. Så minsta lilla godhandling vi gör under Ramadan, utanför Ramadan i vårt liv, det räknas hos Allah subhanahu wa ta'ala. Och Allah kommer belöna oss på det sättet. Men samtidigt ska vi också vara rädd om när vi gör dumheter som det kan kallas också. Så ska vi också tänka att Allah ser mig, Allah hör. Och det här registreras hos Allah subhanahu wa ta'ala. Och jag kan inte komma undan. Och Allah kommer ersätta detta också på domedagen. På samma sätt jag får ersättning för godhet, det här kommer också ersättas. Och det i sig är en varning och skrämmande att vi kommer inte komma kunna undan på domedagen. Sen Allah subhanahu wa ta'ala i sura Adiyat beskriver om innal insana li rabbihi lakanud. Att människorna säkerligen, de är otacksamma. De är, för att Allah har begåvat oss med så många gåvor Allah har gett oss. Allah har gjort så många gåvor. Vad är vi? Vi är otacksamma. Istället för att vara. Därför Allah subhanahu wa ta'ala säger وَقَلِيلٌ مِنْ عِبَادِيَ الشَّكُورُ. Det är få som är tacksamma till Allah subhanahu wa ta'ala. Och sen vidare Surah Asr som vi också läste. Som jag sa, vi kommer gå igenom vissa suror. Så Surah Asr i sig, det kallas att det är sammanfattning av Koranen. Det är som att man har sammanfattat hela Koranen genom Surah Asr. Varför? Inte i förlust. Vilka är som har undantag? Illa allazina amanu wa amilu salihat. De som tror på Allah och gör goda handlingar. Så vägen ut är att göra goda handlingar och tro på Allah subhanahu wa ta'ala. Sen sura fil, om vi ska gå igenom. Sura fil i sig är bekräftelse på det Allah säger och Allah har sagt och nämnt. Det är så sant. Att Allah subhanahu wa ta'ala till och med nämner i Koranen Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Och det här är en fråga till profeten sallallahu alaihi wasallam. Tänk att profeten sallallahu alaihi wasallam, det här är en händelse som hände innan profeten föddes. Det här är elefantens år. När kung Abraha som kom med sina elefanter och armé för att krossa Kaaba. Så Allah frågar profeten, har du inte sett elefanterna och människorna som kom med dem? Profeten hade inte sett. Men eftersom Allah nämner det så sant att det är som att vi har sett med egna ögon. Det här är Allahs budskap, så säkert ska vi vara. När Allah säger någonting i Koranen, det är som att Allah subhanahu wa ta'ala frågade profeten. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Har ni inte sett vad vi har gjort med folket som kom med sina elefanter? Profeten hade inte sett. Han föddes efter det. Även om han skulle födas samma tid, då var han fortfarande ett litet spädbarn. Vad skulle han vittna? Men Allahs budskap är så sant att det är som att vi ser med egna ögon. Det är det så vi ska acceptera Koran. Det är det som är meningen. Att acceptera Koranen och vägledning från Allah subhanahu wa ta'ala. Och vidare Sura Kausar som vi också läste idag. I sig det är budskap till profeten sallallahu alaihi wasallam och tröst. Allah subhanahu wa ta'ala tröstade profeten sallallahu alaihi wasallam eftersom när han förlorade sina söner. Alla tre barn. Han förlorade dem.
Abdullah Qasim och Ibrahim, de var små pojkar, de dog. Och det var liksom inte acceptabelt hos araberna på den tiden, speciellt även det finns en viss kultur. Att om man inte har någon pojke i familjen, vem ska bära ditt namn vidare? Det i sig, Allah subhanahu wa ta'ala varnar oss också. Att det Allah, yahabu liman yasha'u inasa wa yahabu liman yasha'u zukur. Den som kräver att man ska, alltså idag det också det finns den här trenden att man kräver för en viss kvinna att du ska ge oss pojke, du ska ge oss flicka, du ska ge oss barn. Det är Allah subhanahu wa ta'ala som ger barn, det är Allah subhanahu wa ta'ala som väljer att inte ge barn. Och kräva från någon något som Allah har makt över, det i sig är en synd. Det i sig är tryck och förtryck som Allah kommer fråga oss på domedagen. Därför när profeten sallallahu alaihi wasallam, när han här blir kränkt av de som gick på gatorna och sa, kolla vilken profet du är, du hade tre pojkar, ingen lever kvar. Profeten sallallahu alaihi wasallam blev inte kränkt av det, men han var ledsen för att han hade precis förlorat sin sista pojke. Och istället för att han ska få stöd, de kränker honom. De på något sätt visar att du har ingen status hos Allah. Vilken profet kan du vara? Så Allah tröstar honom. De här som kränker dig, ingen kommer komma ihåg dem. Men du, alla kommer leta efter dig. Varför? För vi kommer leta efter profeten när han kommer stå vid en vattenkälla som är kauser för att få vattnet därifrån. Och när man dricker därifrån kommer man aldrig mer bli törstig. Det här är hauser kauser. Och profeten sallallahu alaihi wasallam även kommer stå vid bron av Sirat där han kommer göra dua att varenda en person från hans umma lyckas därifrån. Tänk att profeten sallallahu alaihi wasallam, hur många tjänster han har gjort redan för oss i det här livet, men också nästa liv vad han kommer göra. Att han kommer fortsätta be för umma, varenda en för umma, så att de kommer lyckas. Och sen vidare sura Nasr, idha jaa nasrullahi wal fath. I den här sura, det är bekräftelse att Allah kommer öppna upp islam för många och de kommer komma i små och stora grupper. Det i sig var god nyhet att profetens uppdrag når sitt slut nu. Så sahaba, de blev glada egentligen att okej, profeten sallallahu alaihi wasallam har gjort sitt. Men det var en sahabi som grät när han lyssnade på sura Nasr. Idha jaa nasrullahi wal fath. Han grät. Och det var Abu Bakr radiyallahu anhu. För djupet som han hade i kunskap och visdom, man kunde inte matcha den. Varför grät han? För han förstod när om profetens uppdrag är slut, då kommer inte profeten vara längre bland oss. Så Abu Bakr radiyallahu anhu grät när han hörde den här sura. Han förstod att uppenbarelsen är viktig. Och den här sura är viktig och viktig budskap. Att profetens uppdrag är mer eller mindre slut. Och han ska göra istighfar. Och i sig är budskap för umma också här. Att när vi avslutar något uppdrag. Till exempel Hafiz Sabni läste Koran. Hela Ramadan, mashallah, han har läst för oss. Om Allah belönar honom. Om Allah belönar alla som har lyssnat och varit med. Vad gjorde han på slutet? Mot slutet? Dua. Åkallan. Och det i sig att fråga Allah om förlåtelse efter en god handling. För att man ska inte få högmod och tro att det var mitt. Det var från Allah att Allah gav oss möjlighet att läsa, lyssna, vara med. Och göra goda handlingar. Så Allah subhanahu wa ta'ala betonar också till profeten. Nu du har gjort ditt uppdrag. Att du ska söka förlåtelse hos Allah. Du ska söka acceptans hos Allah. Att Allah ska acceptera det du har gjort. Det i sig för oss också är viktigt när vi gör goda handlingar. I Ramadan, utanför Ramadan. Alla goda handlingar. Vi ber till Allah. Därför det sägs att dua huwa al-ibada. Att dua mukhu al-ibada. Dua är kärnan, dua är hjärnan. Dua i sig är ibada. Att vi ber till Allah. För att Allah ska acceptera våra goda handlingar. Sen vi kommer till sura Lahab. Tabbat yada abi lahabi wa tab. När profeten sallallahu alaihi wasallam i första några år när profeten sallallahu alaihi wasallam kallade folk till islam i Dar al-Arqam, huset av Arqam, i hemlighet. Men sen kom Allahs budskap till honom att du ska gå öppet nu. Kalla folk till Allah öppet. Och då han började, han tänkte okej, vad innebär det? Att jag ska börja först kalla mina nära och kära. De familjer som är nära mig från Quraysh. Så han gick upp på en berg och han ropade på alla och han samlade alla och han frågade, hur tror ni om mig? Och alla eniga sa, Sadiq al-Amin, för du är den mest pålitlige och du är den som talar sanning. När han berättade att om jag skulle säga att det kommer en armé som ska attackera er, för han är uppe på bergen, han ser det de inte ser. Så de sa, vi ska tro, för att vi har aldrig sett dig och uppvittnat att du
ljuger, du talar alltid sanning. Då berättade han att han är Allahs budbärare. Han är den sista profet. Han har fått budskap. Han är här för vägledning. Han är här för att varna dem. Han är här för att ge dem goda nyheter. Den första som stod mot honom, det var Abu Lahab. Hans egen farbror. Och han började säga olämpliga saker. Han började förbanna profeten sallallahu alaihi wasallam. Och profeten sallallahu alaihi wasallam, det här är också en lärdom för oss. Att vi kommer få motstånd när vi gör godheter. Men vi ska inte tappa hoppet, för Allah är med oss. När vi gör något för Allahs skull, när ikhlas finns, som vi kommer komma till nästa sura, när uppriktighet finns, Allah är med oss. Profeten sallallahu alaihi wasallam var tyst, för det här är hans farbror, en äldre person i samhället, plus att profetens uppfostran är inte på det sättet att han ska وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. Han ska inte hamna i denna konflikt och argument med honom. Han var tyst. Då Allah svarade. Allah uppenbarade sura Lahab. Och Allah sa, Allah subhanahu wa ta'ala nämnde tydligt, Allah förbannade Abu Lahab för de här ord, för Allah subhanahu wa ta'ala skyddade profeten sallallahu alaihi wasallam. Och så kommer också Allah skydda de troende som står för det rätta och de gör det rätta och inte kollar på resultat. För resultat ligger hos Allah subhanahu wa ta'ala. Det vi ska veta att resultat ligger hos Allah. Vi ska vara säkra om vi är på rätt väg, om vi är på rätt spår och vi har uppriktighet, vi följer profeten sallallahu alaihi wasallam, då Allah är med oss också. Sen kommer vi till qul huwallahu ahad, sura ikhlas i sig. Det är den mest värdefulla sura i hela Koranen. Varför? För det är Allahs storhet. Som jag nämnde tidigare också när vi gick igenom resan genom Koranen. Allahs ensamhet. Allahs ensamhet i sig är Allahs mäktighet. Någon annan person som skulle vara ensam, man skulle misstänka, det är något fel på dig, därför du är ensam. Men Allahs ensamhet är Allahs mäktighet. Och Allah inte behöver någon. Allah är samad. Allah är oberoende av. Allah behöver ingen. Och Allah är från ingen. Ingen är från Allah. Det är Allah. Det här är Allah. Så Allah, den beskriver om Allah. Och det är därför den här sura, belöning för den är att du läser en gång den här sura, du får belöning som att du har läst en tredjedel av Koranen. Du läser tre gånger qul huwallahu ahad, sura ikhlas, du får hela Koranens belöning. Men det betyder inte att vi ska sluta läsa hela Koranen nu. Okej, shortcut. Vi vill ha, du vet, snabb resultat på allt. Snabba belöningar. Okej, imamen har gett oss utväg. Varje ramadan jag ska läsa qul huwallahu ahad tre gånger, jag har läst hela Koran. I sig genom Koranen vi får hela resan. Upplevelse. Och kunna veta vad profeten har gått igenom. Vilka makkisuror det finns. Vilka madnisuror det finns. Hur profetens resa mellan Mekka och Medina var. Det i sig är en helig och härlig resa. Och det är mirakel som vi upplever när vi läser Koran. Subhanallah. Sen kommer vi till de sista två suror. Qul a'udhu bi rabbil falaq och qul a'udhu bi rabbin nas. Det här fick profeten sallallahu alaihi wasallam som skydd och trygghet. Idag vi går efter försäkringar och hit och dit, vet. Hemförsäkring, livförsäkring, bilförsäkring, den här försäkring, jobbförsäkring. Bara försäkringar. Vi betalar allt till försäkring, sen får vi ingenting. Vi är pank och vi tror vi är rika genom försäkringar. Allah ger oss bästa försäkring. Läs ayatul kursi. Läs qul a'udhu bi rabbil falaq. Läs qul a'udhu bi rabbin nas. Det här är försäkring som Allah har gett oss. Det kostar ingenting. Snarare, du får när du läser. Du får belöning. Du får minst 10 belöning per bokstav. Inte per ord. Per bokstav får du minst 10 belöningar. Idag du betalar. Och till och med när du ska få tillbaka också, du betalar självrisk. När du har förlorat någonting, du ska ändå betala mer. Det är inte så att du får någonting. Och du tror du har vunnit. Mashallah, inte förlorat någonting. Ja, jag har fått. Du ser inte vad du har förlorat. För vi är så blinda i det här systemet. I det verkliga systemet. Att vi glömmer Allahs system. Vi glömmer profetens löften. Vi glömmer lyckan som finns i akhira. Och vi glömmer belöning som finns i Koranen. Låt oss mina kära bröder och systrar ta vara på den här tiden. Koranens månad, tålamods månad, omtänksamhets månad. Att det här är den månad vi kan få från Allah subhanahu wa ta'ala. Varför ska vi missa? Varför ska vi inte läsa Koran? Och Koranen har 4 rättigheter över oss. Vi har 4 skyldigheter. Vilka är de? Att läsa, att förstå, att följa och att förmedla. Låt oss fördjupa oss i det här. Och låt oss förstå att det är vår skyldighet. Och mot slutet, varför läste Hafiz Saab efter qul a'udhu bi rabbin nas? Min al-jinnati wa nas, när han läste klart. De sista 2 raka, han gick över och han började sura Baqara igen. I den första raka, 19 raka. Varför läste han sura Baqara igen? För att profeten sallallahu alaihi wasallam hade den vana också.
Ingen påhitt. Profeten sallallahu alaihi wasallam själv hade varnat. Han brukade aldrig sluta vid kul a'udhu bi rabbin nas och min al-jinnati wan nas. Nej, han brukade börja om. För det i sig finns budskap. När vi har läst Koranen klart, det betyder inte att vi ska stänga boken och öppna nästa år. Nej, börja om så att du vet din resa, nästa resa har börjat. Så att du börjar om. Det är inte en bok som jag lånat från biblioteket. Vi har läst klart, vi hämtar nästa kapitel. Vi hämtar nästa serie. Eller den här är klart, jag är klart med den. Nej, det här är inte en sån bok. Det här är en bok som du börjar om. Du börjar om. Och varje gång du kommer läsa, det kommer öppna upp mer för dig. Det är Allahs löften. Det här är mirakel av Koran. Du kommer läsa, du kommer investera tid i det. Allah kommer öppna mer för dig. Så låt oss inshallah ha en avsikt att jag ska leva med Koranen. Inte under Ramadan, men efter Ramadan också. Som Allah subhanahu wa ta'ala underlättar för oss. Ge oss det bästa genom Koranen både under Ramadan och efter Ramadan också. Och sen sist men inte minst vill jag påminna inshallah. Det var sista taravi i Koran, med Koranen idag. Men vi har fortfarande 3 taravi kvar. Så alhamdulillah, om vi har kämpat här, vi kan kämpa andra. Vi behöver inte komma till Aisha moskén. Men att vi ber taravi är viktigt. Att vi ber och vi gör de här 40 sujud varje kväll, det är viktigt. Och vi läser någon del av Koranen eller lyssnar på någon del av Koranen framöver de dagarna som är kvar, de nätterna som är kvar, att vi inte missar den möjligheten inshallah. Som Allah subhanahu wa ta'ala belöna oss, underlätta för oss, ge oss styrka och vilja att förstå budskap av Koranen och låt oss uppleva resan genom Koranen om och om och om och om igen. Och det är som Allah subhanahu wa ta'ala sagt, va'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Att vi ska dyrka Allah subhanahu wa ta'ala tills döden kommer, inte tills nymånen kommer. Och nymånen när den kommer, shaitan är fri, jag är också fri. Att vi tänker okej, okay, Ramadan dyrkan det är bara fram till Ramadan. Efter Ramadan jag är som jag är. Islam är 24/7. Så låt oss satsa inshallah på det och låt oss inshallah hålla Koranen nära oss och vi nära Koranen. Det är sättet att gå framåt. Och för att förstå Koranen, en sak som är jätteviktigt, profeten sira parallell med det. För profeten sallallahu alaihi wasallam en gång när Aisha radiyallahu anha blev tillfrågad, beskriv profeten. Hon sa kana khuluqul Quran. Hans akhlaq var Koran och därför ulama de lärde oss att om du vill läsa, om du vill förstå Koran, läs om profeten. Om du vill förstå profeten, läs Koranen. Det går ihop hand i hand. Röda tråden kommer du se genom Koranen, genom profetens sira. Det ena utesluter inte det andra. Håll två tillsammans, du kommer inshallah. Därför du vet, om man har en vinge, då är man så här. Den andra vingen så här. Om vi vill flyga i balans, balansen är Koran och sunna tillsammans. Så inshallah, låt oss inshallah ta det här som en lärdom och låt oss inshallah gå vidare även efter Ramadan med Koranen och leva tillsammans med Koranen fram till nästa Ramadan och fram livet ut inshallah. Jazakallah khair. Subhanallah bihamdi. Subhanakallah wa bihamdika. Nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Nu ska vi